Nu har vi telefon här och vi har försökt att nå och även få tag på Mikael Stare nu som fick lämna IFK Göteborg igår. Mikael, du är med oss på telefonen. God morgon, Mikael. God morgon. Hej. Hallå, vi börjar med en applåd här. Var är du nu någonstans? Jag sitter på ett tåg på väg till Malmö. Jaha, mm-hmm. Okej. Okay. Ska du se på Champions League-match ikväll kanske? Jag ska på tränarkonferens och titta på Manesses mot Atletico Italia. Ja, just det. Mm-hmm. Ja, tror du de har någonting att säga till dem där efter 0-5 senast? Totalt för hemmabana, så att det finns väl alltid en viss hopp. Men det är klart att någonting annat än en spansk seger vore ju en skräll, självklart. Mm. Att, ja, just det. Men undrens tid är ju inte förbi med tanke på vad som hände igår heller. Alltså vi tappar ju hakan allihopa här. Ja, roligt. Berätta hur du upplevde gårdagen här, Mikael, bara kort. Nej, jag blev kallad till ett möte på söndagskvällen och att vi skulle träna som vanligt, men vi skulle ha ett möte och fick informationen från klubbledningen att det inte var önskat och att de ville bryta avtalet. Ja, okay. Men vad ligger bakom det här då? De argumenten som jag har fått är att man vill ha ett nytt ledarskap och att man vill ha en ny tränare för IFK Göteborg som ska ta dem vidare i framtiden. Ja. Men vad tror du ligger bakom? Nej, men som sagt, jag kan bara förhålla mig till de argumenten och i det här fallet nu så värderar inte jag det så mycket. Utan det var tråkigt och jag försöker förhålla mig professionellt, och det viktigaste för mig är att jag känner att jag har gjort ett bra jobb och gjort det bästa, och att också att haft en spelare och ledare med mig. Jag känner att vi har haft en bra harmoni och känsla i det vi har gjort. Så att, tråkigt, men det är verkligen. Mm. Ja, jag måste säga att du har verkligen tagit det på ett fantastiskt sätt efter vad man har sett i tidningar och dina uttalanden, och verkligen professionellt hela vägen ju. Nej, men det är klart att jag pratar mycket om det, att man inte ska agera i affekt, utan man måste ha lite klart att det finns en emotionell sida också. Det är klart att det framförallt är det tråkigt att skiljas från spelarna och ledarna, de som man jobbar med varje dag. Och det är klart att det blir en väldigt speciell relation, och alla som har varit med i idrottslag vet om hur det fungerar. Så det är klart att sen så är man med om perioder som är tyngre och perioder som är bättre, och det är liksom skapar någon form av, det är väldigt relationsskapande i sig, så det är klart att det är sorgsamt, men annars sina som livet går vidare. Men jag tror att det genomgående är hos de flesta då, att man fattar inte riktigt, man hittar ingen riktig anledning. Nej, just det. Till att du ska gå. Nej, men som sagt, jag lägger nog inte så mycket värdering i det nu. Jag känner som att vi har haft en bra utveckling på laget och fått, och utan att vi i Göteborg vill alltid ha det mest glimrande och vinna, och det vill jag också göra. Nu vann inte vi, och det kan man ju beklaga i kombination med att vi har gjort en väldigt bra säsong. Mm. Så att, nu blev vi tvåa och det i alla fall vi uppfyllde målsättningen, men uppenbarligen så har ledningen fattat beslut att det är det bästa för IFK att representera. Men vi konstaterade här på morgonen att i alla fall att det måste vara det mest otrygga jobbet i världen att vara fotbollstränare. Det spelar ingen roll att man kommer tvåa, man får ändå kicken. Ja, som jag ser det, det är klart att man oftast någonstans någon form av harmoni och prestation ligger ganska nära varandra. Det är svårt att få resultat och prestationer om man inte har någon harmoni och någon form av bra känsla i gruppen och bra ska säga, gruppdynamik. Så att på så sätt så kan vi känna liksom att jag och det har vi haft, och sen kan man bara konstatera då att vi lever i en värld där det är en massa olika saker som spelar in, och det får jag helt enkelt det får jag respektera. Ledningen och styrelsen som är valda av medlemmarna har tagit fram beslutet, och då får jag helt enkelt rätta min led. Ja, men bortsett från det, har du upplevt ett stort och starkt stöd efter gårdagen? Från fans och spelare? Nu har inte jag öppnat spelen fullständigt ut när det gäller media och supporterna, utan jag har fokuserat på att liksom att fokusera på de som har varit närmast, och det är ju spelarna och ledarna, och där måste jag säga att jag är oerhört stolt och glad och rörd över att deras
deras bemötande och någonstans deras värme. Så att det var, vi träffade dem igår kväll och det var en stor uppslutning och det kändes värdigt och bra. Så att nu är det semester för dem och det är semester för mig också. Kanske något längre för mig. Ja, just det. Men var du än tar dig an här framöver, Mikael, så står på dig och kör hårt. Kämpa på, vi syns snart i spinningsalen. Ja, just det. Bra. Ha det gott, Mikael. Kämpa på. Hej. Hej. Hej.